Jo, det är jag igen, Schneider. Yes, ny dag idag, så... förresten, det är kväll nu. Ja, blir... Det blir så fort mörkt ute. Ja, man ser knappt någonting. Yes, så jag var hemma idag hela dagen. Nu, jag är nu hemma i 3 dagar. För jag har blivit förkyld. Jag har blivit förkyld sen jag var på festen. Efter när jag kom hem från festen, då kände jag att jag började bli förkyld. Och yes, och så köpte lite honung och te och citron. Honung här. Eldorado honung. Yes, yes, så ska jag dricka te med citron. Håll lite kvar. Citron. Te. Jag ska dricka sånt här te. Fan heter det. Dricka sånt här te. Yes. Och jag ska ta fram citron. Jag ska kolla. Jag har ju vitlök. Och vitlök är bra om man är förkyld. Fan, glömde jag att jag har citron eller vitlök. Yes. Citron. Lite kvar citron. Yes. Och här är det lite. Och lite mackor. Varma mackor och lite Nutella. Yes. Så vatten snart är färdig. Yes, nu är den färdig. Yes, så ska jag ta fram te. Yes, te. Yes, vill inte stängas. Elvis. Så. Oh, fan. Tappade nästan. Så ser den ut. Yes. Och då ska jag ställa den här. Nej. Ah, skitsamma. Jag ställer den här kameran. Och sen lite citron och sen när den blir inte så kall, eller jag menar blir inte så varm, då
Och ska ha lite honung i teen. Yes. Så just det, citron. Ska skära här citron. Citron, vänta, ska torka händerna. Yes. Skära här citron, var kniven någonstans, här är kniven. Citron. Till lite citron i teen. Yes. Så. Yes, så nu ska jag sitta vid dator och chilla lite, ta det lugnt, kolla på YouTube. Ha lite myskväll. Ja. Så, yes. Ja, just det, ska hämta honom. Den ska jag lägga tillbaks. Den ska jag lägga tillbaks här. Lite te. Just det, hämta honung. Här. Hämta honung. Nu ska jag äta och kolla på film. Jag kommer inte ihåg om jag sa att jag... Jag ska imorgon till vårdcentral och träffa en sjukgymnast och kolla på ryggen, för jag har ont i ryggen, så tänkte att de ska kolla på ryggen och rekommendera kanske, eller göra någonting så att det blir bättre. Så ja, här håller på att värmas köttfärssås. Håller på att värmas köttfärssås. Yes, och ska äta det, köttfärssås och spaghetti med sånt här. Yes, sommargrönsocker. Jajamän. Yes, då ses vi någon annan dag. Yes, må bäst.